Filmen är alltså som sagt i Rinkeby och det var i 4-tiden i morse som polisen fick in ett larm om att en man med kniv rört sig i lägenhetshuset här. Och enligt uppgift till Aftonbladet då, så håller den här mannen sig inne i lägenhet tillsammans med en kvinna och ett spädbarn. Polisen här har berättat att det just nu pågår en förhandling med mannen. Det är ett väldigt stort polispådrag här ute, det är många polisbilar och många poliser och även minst 2 ambulanser som är på plats här. Så nu håller man alltså på att förhandla med den här mannen och försöker komma fram till hur man ska lösa den här situationen. Jag har kontakt med mannen, han finns i en lägenhet och det är förhandling som pågår. Såg här bilder som visar att det är PK-styrka och ambulanser på plats. Ja, det också. Ja. Men det är gängse om i en sån här situation om den här personen skulle skada sig själv eller någon annan. Mm. Men vi förhandlar tills annat sägs om det händer någonting och då är det givetvis att man då försöker man ta sig in så fort som möjligt om det skulle visa sig att det händer någonting i lägenheten. Mm. Ja, precis. Så det är därför piketen är där också. Yes. Och har ni fått någon klarhet i om det kan finnas andra personer i den här lägenheten? Ja, det gör det. Men det är ingen gisslansituation. Och de här, hur många fler personer är det som finns i lägenheten? Det vet jag inte. Vet man vad den här mannen har för någon sorts relation till kvinnan och barnet som befinner sig inne i lägenheten? Det har inte fått några uppgifter om. Däremot så ska den här mannen ha koppling till lägenheten som han befinner sig i. Det är väldigt knapphändiga uppgifter just nu här, men vi jobbar för fullt här på plats med att försöka ta reda på mer om eventuella kopplingar mellan den här mannen, kvinnan och spädbarnet.